Hej och välkomna till veckans nyheters webb-tv. Det här är avsnitt 145 om vi räknar med poddarna. Och det gör vi såklart. Det här är ju som en sorts naturlig kontinuitet. Kan man säga. I alla fall, jag heter David Skasa. Jag har med mig Jan Hägglund som vanligt. Hej, hej. Han har rakat sig dagen i äran, säger jag. Ja, jag brukar göra det. Ja. När det är webb-tv-avsnitt på ja, gång. Ja. I alla fall ibland. Ja, precis. Med betoning på ibland. Men det, du ser ju liksom städad ut nästan. Ja, alltså, jag tänkte jag skulle se lite yngre ut. Ja. Man är ju fåfäng alltså. Ja, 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 det är klart. Det är klart. Ja, vad heter det nu? Jag tänker vi ska kasta oss rakt in i ämnet. Okej. Okay. Det var ju så att den 19 september, förra torsdagen, presenterade finansminister Elisabeth Svantesson. Alltså hon som kommer från Lycksele? Ja, hon gör ju tydligen det. Ja, det gör hon. Hon är dessutom moderat. Hon presenterade regeringens budget för nästa år. Och den här budgeten, den måste liksom, vi ska ju titta närmare på den. Och den måste ses mot bakgrund av att Sverige befinner sig i en utdragen lågkonjunktur. Med ökande arbetslöshet, kris inom bland annat sjukvård, äldreomsorg och skola. Och dessutom så är det så att svenska löntagare har fått dra åt svångremmen på grund av stigande priser i flera år nu. Och tanken är att vi ska analysera den här budgeten och se hur den står sig mot verkligheten så att säga. Aha. Och vi kan börja med att titta på det ekonomiska läget. Hur ser det ut? Ja, alltså det har, Sverige har befunnit sig i en lågkonjunktur. Under både 2023 och i år 2024. Och den, alltså man börjar prata om den här kommande lågkonjunkturen. Jag tror det var redan 2021 man varnade för den. Mm. Sen så har den liksom skjutits fram och sen så har den också blivit längre och längre. Mm. Så att om man tittar på det hela så uppgången, den lär vänta på sig ett tag. Men omedelbart så kan man säga att arbetslösheten i Sverige är hög. Den ligger på hela 8,4%. Och det är bara Spanien och Grekland och hör och häpna Finland som har en högre arbetslöshet inom EU. Mm. Om man tittar på helheten då så är alltså arbetslösheten är alltså 8,4%. Men av de som är födda i Sverige så är det 5,5% som är arbetslösa. Men de som är utomlands födda, och det är en väldigt stor del. Det är en femtedel av de som bor i Sverige. Mm. Där ligger arbetslösheten på hela, ja, över 16%. Mm. Alltså det är tre gånger så många utlandsfödda som är arbetslösa än de som är födda i Sverige. Och det är någonting som naturligtvis skapar spänningar i samhället och motverkar alla försök till en förbättrad integration. Mm. Hur ser det ut framöver då? Ja, som jag sa, alltså den här lågkonjunkturen börjar man att prata om länge tillbaka. Jag tror det var 2021. Och den skulle gå upp en det ena året, en det andra året. Nu verkar alla överens om att lågkonjunkturen kommer att fortsätta under 2026. Men nu är man också osäker på om ekonomin kommer att, så att säga, ha återhämtat sig 2027. Alltså nu är det tidigast 2026 menar jag. Nu är det tidigast 2026. Så att den här lågkonjunkturen, ja, den drar ut och den drar ut. Mm. Vad beror det på då? Och arbetslösheten och de som drabbas av arbetslösheten, det drar ut och drar ut även där. Mm. Vad beror det på att den drar ut? Ja, alltså, det är ju
svårt att ge en fullständig förklaring till det, men man kan ju nämna ett par viktiga faktorer. För det första, alltså Sverige är ett land som är väldigt beroende av exporten. Mm. Och om man tittar på den totala exporten av både varor och tjänster, så exporterar Sverige varor och tjänster till ett värde som uppgår till 55% av BNP. Och det är en större andel än i början av 80-talet. Mm. Så när jag var liten så sa man alltid att Sverige var ett exportberoende land. Mm. Nu är Sverige ett ännu mer exportberoende land. Mm. Och vill man ha fler siffror kan man ju säga att när det gäller varuexporten, det är 55%, det är alltså varor och tjänster. Mm. Tittar man bara på varuexporten så går 3/4 av varuexporten till Europa. Mm. Och där är inte alla länder som har högkonjunktur, utan de viktigaste länderna för Sverige, till dem hör exempelvis Tyskland och Norge om vi tittar på Europa. Mm. Och i Tyskland går inte alls ekonomin så bra just nu. Så ett exportberoende land som Sverige påverkas väldigt mycket av konjunkturen och efterfrågan i andra länder. Mm. Sen är det, om man tittar på den inhemska efterfrågan, alltså vad vill de svenska löntagarna och företagen? Och tittar vi på löntagarna så är ju det att alla känner ju till att Sverige har haft en rekordinflation. Alltså när inflationen var som högst så fick man gå tillbaka, det var väl 2023, fick man gå tillbaka 50 år, alltså till Koreakrigets sista år tror jag. Mm. Alltså 1953, för att hitta någonting motsvarande. Ja, det var väl när det gäller matprisökningar. Det kanske var mat, va? Men alltså det var en... Just det. Mm. Men alltså det var en... Och för många, om man tittar på låginkomsttagarna, så går ju pengarna till hyra och mat. Mm. Det är inte mycket mer, va? Man får nöta på kläderna ett varv till. Mm. Så att... Och naturligtvis så har det ju varit väldigt höga räntor och det har också slagit. Så alltså förra löneavtalet, det sa en viss Spector, vad heter det, Susanne Spector. Det var någon på bedömare på Nordea. Som sa att 10 års reallöneökningar raderades ut. Om man tittar på... De sa väl att de kommer raderas ut till nästa år. Nu har de ju redan gjort det förra året. Men det 10 års reallöneökningar raderades ut i samband med avtalet. Va? Mm. Det var hennes bedömning. Ja. Och även om inte priserna var så att säga... ökar alls i samma takt nu, så går de ju inte heller ner. Nej. Så att folk har lärt sig att hålla hårt i plånboken, åtminstone de flesta. Och det kommer man att fortsätta att göra. Så därför så innebär det att både den utländska efterfrågan på den svenska exporten och den inhemska efterfrågan på varor och tjänster påverkas ju av vad som har varit. Mm. Och det här gör ju att krisen drar ut. Arbetslösheten fortsätter att vara hög år efter år. Det här är kanske inte hela förklaringen, men det är två väldigt viktiga delar av förklaringen. Mm. Vad har regeringen presenterat då som en del i den här budgeten? Som sina viktigaste åtgärder för att möta den ekonomiska krisen eller lågkonjunkturen? Ja, man har ju presenterat åtgärder. Mm. Om de sen syftar till att möta krisen. Ja, det är ju det de säger i alla fall att de ska göra med budgeten. Nej, men det som slår en som en knytnäve i ansiktet, det är ju att det handlar ju framförallt om skattesänkningar. Totalt så
sänker regeringen skatten för 27 miljarder. Mm. Och den största delen av det, det är, vad heter det, inkomstskattesänkningar då. Och det är på 22,5 miljard mm. ungefär. Till det kommer då skattesänkningar på drivmedel för fordon. Det är bensin och diesel. Och så sänkningar på flygskatten. Mm. Så totalt, det kan också vara någonting mer. Men det blir 4,5 miljard till. Och tillsammans så blir det här inkomstskattesänkningarna och drivmedel för olika, ja, på marken och i luften. Mm. Och kanske lite till som jag har missat. 27 miljarder i skattesänkningar. Och det är liksom det som står fram. Regeringen tror att det här ska, så att säga, hon Svantesson, hon sa, det här gynnar de strävsamma. Mm. Och då kommer folk, när de får behålla mer pengar, är hennes teori. Och när teorin har förts fram av högerspöken under så länge jag har levt, och säkert 100 år tidigare och 200 år tidigare också, att det funkar så. Mm. Skattesänkningar för de rika kan jag ju avslöja. Mm. Jag tänkte, hur slår de här skattesänkningarna för olika grupper? Alltså, tidigare har ju regeringen sagt att de ska ha skattesänkningar för de som jobbar, och det har funnits ett sorts stopp liksom på de högre inkomsterna. Hur ser det ut nu? Ja, har vi någon tabell framför oss här? Ja, vi kan få upp den i bild. Nej, men det är så här att skattesänkningarna, de slår inte rättvist i mina ögon, och jag tror inte i mångas ögon. Nej. Utan höginkomsttagarna, de gynnas oproportionerligt mycket. Och tittar vi på tabellen som är i bild då, så kan vi ju se att den som tjänar 25 000 i månaden får 155 kronor i månaden i skattesänkning. Mm. Men om man då höjer till exempel patientavgiften när man besöker en vårdcentral, ja, då är ju den skattesänkningen utraderad. Mm. Tjänar du 35 000, ja, då får du hela 267 kronor i skattesänkning per månad. Tjänar du dubbelt så mycket, 62 000 närmare bestämt, så nästan dubbelt så mycket, då får du, då tar vi ett kliv upp, då får man en skattesänkning på 836 kronor i månaden. Ja, det är ju nästan tre gånger så mycket skattesänkning. Mm. Det är det. Men hoppar vi ytterligare vidare i samhällsskikten uppåt till de som tjänar 150 000 i månaden. De får en skattesänkning på 4 000. Mm. Och då märks det. Då kan man ju köpa både, då kan man ha både, ja, rysk kaviar och champagne till frukost. Mm. Åtminstone på lördag och söndag, om man vill. Det har man ju kunnat ha även tidigare. I den. Ja, men lönesegmentet, om man säger så. Ja, så att de flesta med elementära ekonomiska kunskaper, de brukar säga att om man ger pengar till de lågavlönade i en sån här situation, så kommer de att använda dem för att köpa mat. Mm. Betala hyran. Eftersom vi står inför stora hyreshöjningar. Mm. Och köpa nya kläder till ungarna som har fått nöta på sina gamla kläder. Mm. Ger man däremot en massa pengar till de som redan har, så går de väl och sätter in de pengarna på sitt sparbankskonto. Mm. Så att det här är en budget som medvetet gynnar de som redan är rika. Det här är en klassbudget. Mm.
Kommer det att vända trenden när det gäller ekonomin, alltså arbetslösheten och så vidare? Alltså, det verkar inte ens regeringen själv tro på. Mm. Inte finansministern i alla fall. För i samband med presskonferensen då hon presenterar den här budgeten så påpekar en journalist att regeringen trots sina skattesänkningar inte räknade med att arbetslösheten skulle sjunka de kommande åren. Och då blev hon lite ställd, våran Lycksele, före detta Lycksele-bo. Mm. Ja, så hon svarade ett glatt, arbetslösheten har varit hög under många år. Och så lite grann om att få fart på ekonomin. Mm. Men alltså, det här med en plan för att sänka arbetslösheten, det har de ju absolut inte. Tvärtom. Mm. Du, vi ska ta och förflytta oss lite grann. Det är ju så att kommuner och regioner är ju de som ansvarar för basverksamheterna i samhället. De som de flesta använder regelbundet, som sjukvård, äldreomsorg, skola och liknande. Hur har lågkonjunkturen slagit mot de verksamheterna? Den har slagit hårt. Det finns något som heter SKR och det är en sorts samarbetsorganisation för arbetsgivarna, alltså de som styr Sveriges kommuner och regioner. Mm. Och SKR beräknar att underskottet för landets 21 regioner, och det är regionerna som ansvarar för sjukvården i Sverige, underskottet beräknas uppgå till 20 miljarder kronor under det här året som vi befinner oss i, alltså 2024. SKR räknar också med att regionerna planerar att säga upp mellan 5 och 6 000 anställda det här året och nästa år. Mm. Så att mot den bakgrunden så ser ju skattesänkningarna väldigt provokativa ut. Mm. Och tittar vi på Arbetsförmedlingen så har de sagt att 4500 personer har redan varslats om uppsägning runt om i landet. Inom sjukvården eller? Ja, ja, inom sjukvården. Hur ser det ut i andra, alltså som de kommunala verksamheterna som äldreomsorg och skola? Ja, det är ju likadant där. Alltså SVT, televisionen i Sverige, de har gjort en enkät det var i december 2023. Och den enkäten visade att 2 av 3 svenska kommuner, och vi har 290 kommuner i Sverige, mm, de planerar nedskärningar under det här året som vi befinner oss i, alltså 2024. Och många kommuner skär ner inom äldreomsorgen. Jag tror att det var i tidningen Kommunalarbetaren så larmar man om att det handlar om allt från att man drar ner på kostnaderna för maten för de äldre till att man slopar nattpatruller för de äldre som mår dåligt och behöver besök. Det handlar om minskad personaltäthet, eller man kanske ska betona, om man tittar på Umeå, fortsatt minskning av personaltätheten. Mm. Man försämrar scheman för personalen. Men även skolan drabbas. Enligt Lärarfackets tidning Vi lärare, så de har tittat på 23 kommuner. Och i de 23 kommunerna så väntas uppåt 500 lärare och förskollärare att sägas upp. Mm. Och jag tror att det var en representant för regeringen som sa att då borde de kanske omskola sig och jobba inom äldreomsorgen istället, för där finns det behov av folk. Mm.
En annan lösning vore att, som jag skulle förespråka, minska storleken på klasserna. Men vad gör regeringen då för att stötta kommunerna och regionerna? Ja, man överanstränger sig inte. Utan det här med att sänka skatterna har tagit kraften. Alltså det blir inga satsningar på sjukvård, skola och äldreomsorg. Utan regeringen satsar totalt 7,5 miljarder. Och det är väldigt små summor i det här sammanhanget. Om vi kommer ihåg att skattesänkningarna låg totalt på 27 miljarder. Ja. 7,5 miljarder på sjukvård, skola och omsorg. Och då fördelas det 4,5 miljarder går till sjukvården. Och resten, alltså 3 miljarder, den går till kommunerna, till skola, äldreomsorg med mer. 3 miljarder på Sveriges 290 kommuner. Och det är inte mycket. Nej, det är väldigt lite. Och då kan man ju återigen, och 4,5 miljarder till sjukvården. En sjukvård där SKR beräknar att det försvinner mellan 5 och 6 tusen vårdanställda bara i år och nästa år. Så att den här budgeten, den slår alltså väldigt hårt. För ofta lågavlönade blir också sjuka. Många lågavlönade har hårda jobb. Och man kan lugnt räkna med att patientavgifterna kan komma att höjas. Man kan räkna med att det här högkostnadsskydden när det gäller liksom besök inom sjukvården och när det gäller mediciner kan komma att höjas. Alltså kommuner och landsting, eller som det heter regioner, kommer att vidta motåtgärder, och det kommer att gå ut över alla lika mycket. Men alla får inte lika mycket i skattesänkningar. Nej. Men alltså, vad satsar regeringen egentligen på då? Alltså i den här budgeten? Förutom skattesänkningar, finns det någonting de satsar på? Eller är det dra åt svångremmen överallt? Ja, det är det ju inte. Utan vi har ju konstaterat att sjukvården, skolan och äldreomsorgen gynnas inte av den här budgeten. Däremot så det man brukar kalla för statens hårda kärna. Polis, militär och fängelse. Det gynnas. Där satsar man på. Ja, just det. Och här har vi siffror för längre perioder. Alltså, om man tittar på polisens budget så kommer den att ha ökat från 37 miljarder 2023 till 52 miljarder 2027, och det är 4 år. Alltså från 37 miljarder till 52 miljarder på 4 år. Samma tidsperiod 2023 till 2027 så ökar kriminalvårdens budget från 14 till 26 miljarder, och det är nästan en fördubbling. Men den allra största satsningen, den sker på militären. Försvarsbudgeten för nästa år, den ökar med drygt 40 miljarder kronor. Och då går cirka lite mer än hälften, det går till Ukraina. Kan jag dra upp en ny tabell eller diagram på skärmen? Ja, det är för att även här så är den långsiktiga trenden som är intressant. Alltså tittar vi på år 2019, så då fick försvaret 51 miljarder. Och tittar vi på år 2025, så då får försvaret 161 miljarder kronor. Om vi avrundar. Det är alltså mer än en tredubbling på 6 år. Och det är alltså en oerhörd förändring
i hur man fördelar skattemedlen. Man tar in skattemedel efter skattesänkningarna, så blir det ju trots allt väldigt mycket pengar kvar. Mm. Och de fördelas på ett mycket speciellt sätt. Mm. Så att de rika, alltså det låter som en kliché, va? Men alltså arbetarna, de som inte tjänar så mycket, de får nästan ingenting. Medan de som tjänar väldigt mycket, de får en rejäl skattesänkning. Mm. Sen så slår den här budgeten väldigt hårt mot sjukvården, skolan, äldreomsorgen. Alltså äldreomsorgen, det är ett tragiskt kapitel som jag skulle kunna prata länge om. Och så satsar man på statens hårda kärna. Det är en auktoritär budget. Det är som man skulle kunna säga att man förväntar sig att folk ska protestera. Och därför röstar vi upp polisen. Sen så, för att få det här att gå ihop, ja, det gör man ju inte, utan då lånar man. Mm. Och man lånar hela 55 miljarder. Så att för att finansiera skattesänkningarna, låt oss säga för de rika, och för att finansiera en kraftfull upprustning av statens hårda kärna, så måste man låna 55 miljarder kronor. Ja. Är det så du skulle, för vi måste börja avrunda tyvärr. Ja. Är det så du skulle sammanfatta budgeten? Det är så jag skulle sammanfatta budgeten. Ja. Skattesänkningar för de rika, ingenting till sjukvård, äldreomsorg och skola, och så gigantiska upprustningar av statens hårda kärna. Ja, och så lånar man pengar. Ja, för att lyckas göra det där. Jajamän. Ja. Det är, så det är. Ja. Har du något sista ord att säga innan vi avslutar? Ja, jag har lust att säga, men det ska jag inte säga, att man får ju lust att säga, vi måste ju ge statens hårda kärna, polisen, någonting att göra då. Men det skulle aldrig falla med in, utan de har ju rätt mycket att göra med. Liksom, jo, alla. Men jag tänkte så här. Vi är för stora demonstrationer. Mm. Och fredliga. Mm. Sådana som inger respekt. Mm. Och de som måste gå i spetsen för dem, det är fackföreningarna. Mm. Det är fackföreningarna. För att uppnå? För att protestera mot den här budgetens profil. Det kommer en ny budget 2026. Mm. Och det kommer en till 2027. Det handlar om hur vill vi att Sverige ska se ut år 2035. Mm. Och den striden måste börja tas. Alltså Tesla. Där har, vad heter det, IF Metall gått ut. De har fått stöd av 13 eller 14 fackföreningar i fyra länder. Tre länder förutom Sverige. Mm. Alltså den här budgeten, den visar att fackföreningarna måste gå i spetsen även när det gäller fördelningspolitiken. Mm. Du tänker som facken har gjort lite grann i Finland. Ja. Och i en rad andra länder. Mm. I Storbritannien till exempel. Mm. Så att, och jag menar, det finns en massa pensionärsföreningar. Det finns en massa grupper som skulle haka på. Mm. Bara någon går i spetsen. Men de som har ansvaret för att gå i spetsen, det är fackföreningarna. Mm. Skulle de utlysa demonstrationer, manifestationer, så kommer andra haka på. Det här är en budget som är fientlig mot i stort sett alla som bor i Sverige. Mm. All right. Du, vi avslutar med de orden då. Vi avslutar för den här gången. Mm. När får jag någonting av budgeten då? Ja, du får väl se. Den går igenom nästa år. Jag vet att du är inne på dina arvoden, men det är ju avsnitt 237. Vi ska diskutera det, och det är fortfarande lite strax under 100 avsnitt kvar till det. Ja, just det. Och när det gäller budgeten, nu är det kanske inte så mycket sänkningar av dieselskatten, utan mest bensinskatten. Men
Dieseln har ju sjunkit i pris på sistone. Så att inte så mycket att gnälla om. Vad gör de om jag går i strejk då? Får väl ta hit polisen på. Får ta hit någon annan. Och kan svara på mina frågor. Ja. Nåväl, jag får tacka så mycket för idag. Ja, strejkbrytare är fult. Ja, ni som tittar på, ja men du vet, det är ju det som gäller nu för tiden. Har jag ju sett från Tesla. Ja, tyvärr. Precis. Ja, skämt åsido. Ni som har tittat och tycker att vi gör en bra webb-tv. Stöd oss gärna med ett bidrag via Swish. Man kan swisha stora summor, man kan swisha små summor. Numret det är 123 504 7105 eller 123 504 7105. Och det syns på skärmen också om det var någon som inte hann med. Jag heter David Skasa. Det här har varit Jan Hägglund. Rakad det är fortfarande Jan Hägglund. Det är fortfarande? Ja. Fortfarande, okej. Till och med det. I alla fall, vi ses igen i nästa avsnitt. Hej då. Hej då.